Ja, då vill jag hälsa er välkomna till dagens pressträff som vi håller med anledning av konkursförvaltarens besked om Northvolt idag. Och med oss idag har vi Lorentz Burman som är kommunstyrelsens ordförande i Skellefteå. Vi har Kristina Sundin Jonsson, kommundirektör i Skellefteå. Rickard Karstedt, regionråd i Västerbotten. Helene Hellmark Knutsson som är landshövding för Västerbotten och Anders Eriksson som enhetschef för Arbetsförmedlingen i Västerbotten. Efter pressträffen så finns det möjlighet till enskilda intervjuer och för er som tittar på det här digitalt så är det möjligt att kontakta mig eller Emelie Sjölund. Agneta Boström heter jag. Och kontaktuppgifter till oss de finns i den pressinbjudan som vi har skickat ut. Så ordnar vi även med enskilda intervjuer på distans. Men då ber jag att få lämna över ordet till Lorentz. Varsågod. Tack så mycket. Och jag vill börja med att inleda och säga att det är naturligtvis med väldigt starka känslor som vi har tagit emot beskedet idag. Som innebär att väldigt många inte kommer att återanställas i batterifabriken. Och mina och våra första tankar går naturligtvis till alla de som direkt också drabbas och nu står inför en mycket osäker framtid. Det är Skellefteåbor, det är västerbottningar och det är människor från hela världen som har valt nytt liv i Sverige, i norra Sverige och i Skellefteå. För Skellefteå kommun har vi gång på gång framhållit hur viktigt det är att samhället gemensamt och tydligt också kliver in och tar ett stort ansvar för att hjälpa alla personer som drabbas. Men vi vet också att konkursförvaltaren gör allt som står i hans makt. Att hålla igång produktionen, allt för att möjliggöra ny ägare. Han har också varit tydlig med att alternativet att hålla igång fabriken också skulle få betydande förändringar och konsekvenser av det. Vilket vi också ser idag. Beskedet att ett antal personer nu kan jobba kvar och driva batterifabriken tills vidare är naturligtvis helt avgörande också för om Sverige är med eller inte framledes. Men det är också kännbart naturligtvis och återigen väldigt tråkiga nyheter att så många människor i ett slag blir av med sina jobb. För kommunen är det nu viktigaste arbetet vi kan göra det är att fortsatt rikta vår uppmärksamhet och engagemang för de invånare som känner oro för sig själva och för andra. Det är många som drabbas och många som nu också känner en stor oro om sin framtid. Redan i september när första varselbeskedet lades så var vårt budskap om vårt mål att så många som möjligt ska kunna hitta nya jobb och stanna i Skellefteå och i regionen. Och det målet det ligger fast. Men alla förstår nog också att kommunen och en region inte själv klarar något sånt här utan statens aktiva medverkan. För det första så kan inte en regering stänga dörren för den gröna omställningen och batteriproduktion i Sverige. Det vore både ett geopolitiskt och ett geoekonomiskt misslyckande både för Sverige och Europa 8 år senare. För det andra kan man heller inte lämna en enskild kommun så själv och inte så omfattande i en sån omfattande exceptionell händelse som det här är. Man kan inte lämna en kommun själv på det sättet. Och för det tredje, all den här samlade kompetensen att bygga batterier, det finns ju just nu bara i Skellefteå och inte på någon annan plats i Europa. Och det är ett väldigt stort kapitalvärde som måste räddas kvar. Men som jag inledde med så är det allra mest gripande alla de människor som nu drabbas personligen av den här händelsen. Och de människorna kan man inte vända ryggen. Så det som händer nu måste alltså regeringen förstå och vara delaktig i närvaro och medverkan. Det är ett måste. Och nu förväntar vi oss att regeringen tar det ansvaret och att man är konkursförvaltaren behjälplig med att hålla igång produktionen och så småningom också hitta ny ägarkonstellation för batterifabriken i Skellefteå. Och med de orden lämnar jag över till Kristina Sundin Jonsson. Tack Lorentz. Ja, det är ju återigen oerhörda tråkiga nyheter som vi får idag. Det här är återigen en känslosam dag.
för individerna som drabbas i första hand, men det är klart att det här på kort sikt även kommer att vara tufft för Skellefteå. Sen i höstas så är det oerhört många som har förlorat jobbet. Det här är en av de största konkurserna i Sveriges industrihistoria. När det gäller Skellefteå så blir det en inbromsning och ett djupt gupp på resan i Skellefteås hittills starka utveckling. Vi tappar invånare, vi får en utmanande bostadssituation, vi har ett lokalt och regionalt näringsliv som påverkas. Vi är en kommun som har en mycket stark ekonomi i grunden. Vi kan konstatera att en sån här situation skulle ha varit mycket svårt för andra etableringskommuner att överhuvudtaget hantera. Och riskdelning är därför någonting som fortsatt behöver diskuteras om Sverige ska vara ett investeringsland. Det handlar såväl om hur vi hanterar stora etableringar men också hur vi behåller arbetskraft som har flyttat hit. Vi har, som jag berättat tidigare, etablerat en krisorganisation. Det här är en kris, vill jag betona, i Skellefteå kommun. Jag har just nu en mycket ansträngd organisation som nu på olika sätt får hantera den här typen av besked. Som kommun så har vi gjort mer än vad man kan förvänta sig. Vi har tagit många initiativ i Skellefteå kommun. Ett exempel på ett sådant initiativ var att vi för dryg en vecka sedan bad om hjälp av beredskapslyftet. Det är ett initiativ där näringslivet går in för att bistå samhället i kriser. De är nu i full gång med att hjälpa arbetssökande att matchas ihop med företag. Och det är många som redan har anmält sig där, både individer och företag. Och jag vill nu uppmana alla lokala och regionala företag och organisationer som har personalbehov att också anmäla sitt intresse. Vi vet att alla och ansvariga myndigheter nu kommer att göra sitt yttersta för varje individ och också för platsen Skellefteå som berörs av detta. Alla ska få det stöd som samhället har att erbjuda oavsett bakgrund. Men det vi vet är att förutsättningarna och tiden varierar mellan olika individer och det behöver också myndigheterna ta höjd för. Genom vårt Welcome House kommer vi nu också att vara med och stötta och underlätta för de här statliga myndigheterna som har ansvar. Och vi kommer att inrätta en särskild plats redan imorgon på The Great Northern. Vi ser det som en hubb för en storskalighet när det gäller myndighetssamverkan. Och här kommer Skellefteå kommun förstås med alla våra verksamheter, bland annat vuxenutbildningen, Skatteverket, Migrationsverket, omställningsorganisationerna, Statens servicecenter, LTU och även fackförbunden att vara på plats. Vi har också ordnat så att vår egen POSOM-grupp, Röda Korset, Expert and Friends kommer att vara för att bistå i den här orostiden och som vi vet innebär stor oro för många av de berörda. Trots stora neddragningar, precis som Lorenz sa, så är det naturligtvis positivt att verksamheten fortgår, om än i mindre omfattning. Och det är ju helt avgörande för att sen kunna sälja den här verksamheten. Och med det, vår hubb kommer ju förstås vara både tisdag till fredag den här veckan. Pansalen på The Great Northern för alla att komma dit och möta de myndigheter som kommer att beröra den här aktiviteten. Och med det så vill jag lämna över ordet till Rickard Karstedt, regionalt utvecklingsråd. Tack för det, Kristina. Nej, det är klart att det här är väldigt orolig tid vi är inne i. Det är extremt många människor som drabbas. Vi har inte fått någon exakt siffra, men det man hör av konkursförvaltarna är ju att det är enormt stora volymer människor. Här gäller det ju att vi får igång ett omställningsarbete så fort som möjligt där alla ser till att hjälpas åt så att människor får ett nytt jobb. Det är naturligtvis viktigt för Skellefteå och det är viktigt för hela regionen, men jag skulle säga att det är extremt viktigt för hela Sverige. För här har vi människor från hela världen som har kommit hit för att jobba i svensk industri. Om de här människorna inte kan vara kvar och jobba utan måste lämna Sverige i snabb takt, så är ju synen på att vem vill komma hit att jobba i svensk industri? Om jag förlorar jobbet så åker jag ut. Den bilden vill inte Sverige ha och den bilden vill absolut inte svensk industri ha. Därför är det viktigt att vi kopplar på nu det arbete som Skellefteå gör från regionens sida. Lika viktigt också med hälso- och sjukvården. För människor som drabbas måste kunna få vård om man behöver det på olika sätt. Här gäller det också att snabba kontaktvägar in i sjukvården så vi kan hantera den situationen.
Sen som regionalt utvecklingsansvarig så jobbar vi ju nära och vi har idag fått besked från ESF-rådet om ett större kapacitetsprojekt för att kunna bygga kapacitet i regionen och kommunen. Mer information om det kommer komma i veckan. Vi har också fått ett uppdrag av Tillväxtverket att bygga upp en företagsjour. Det är företag som har drabbats utifrån den här konkursen, vilket vi också förhoppningsvis får igång under morgondagen. Så mer information kring företagsjouren kommer imorgon kring det. Sen tror jag i en sån här situation att det gäller ju extremt viktigt att upprätthålla befintligt näringsliv. Här kommer vi att försöka stötta med en ny extrautlysning i regionalfonden för att få igång projekt som kan stötta lokala små och medelstora företag för att upprätthålla, men också forskning och innovationsinsatser. Vi kommer också att driva på bygget av Norrbotniabanan. Här har vi ett stort projekt där regeringen har sagt att det är okej att börja bygga. Nu gäller det att få igång det här projektet så snabbt som möjligt så att vi ändå upprätthåller en arbetsmarknad i Västerbotten trots dessa stora konsekvenser. Och jag skulle också vilja rikta det Lorentz lyfter också, att vi är inte i slutet på den gröna omställningen, vi är fortfarande i början. Och det är extremt viktigt att förstå det, att det fortsätter vara stora investeringar i hela norra Sverige. Det fortsätter med att vi har den gröna energin som är efterfrågad. Nu måste vi klara det här hacket i kurvan för att se till att fortsätta att utveckla norra Sverige. Därmed lämnar jag över till Helene Hellmark Knutsson. Varsågod. Ja, men tack för det, och även jag vill ju självklart beklaga för alla de som de närmsta dagarna nu kommer få besked om att de arbetsbefrias, och det är ju väldigt många, även om det är konkursförvaltaren då som sitter med de exakta siffrorna, och det här är ju en tung dag för dem, men det är också, som vi har hört här, en tung dag för Skellefteå som har tagit ett enormt ansvar för den gröna omställningen och för just en stor, viktig och strategisk etablering där Sverige skulle ta ledartröjan i en europeisk batteritillverkning och värdekedja för att klara elektrifieringen och omställningen av transportsektorn. Och för oss från Länsstyrelsen och mig som landshövding, vi har ju det statliga regionala uppdraget i länet och också vid kriser att samordna de statliga myndigheternas insatser och göra regelbundna lägesbeskrivningar för hur allt utvecklas inom de olika sektorerna. Nu är det stort fokus på de som drabbas enskilt och hur arbetsmarknaden kommer att utvecklas. Men precis som vi hörde från kommunen så kommer ju flera sektorer att påverkas av det här. Skellefteå var ju den kommun som växte allra snabbast i Sverige när människor flyttade hit för att just ta de här jobben, och man flyttade också hit med sina familjer. Nu är det en djup oro hos många, och målet är som sagt att så många som möjligt ska stanna kvar här i regionen eller i alla fall i Sverige. I förra veckan så fick vi ytterligare förstärkning från regeringen i vårt uppdrag att samordna och också göra lägesbeskrivningar, men också se till att insatserna som görs träffar rätt mot den här målgruppen och det uppdraget som vi nu alla behöver fokusera på, och att vi klarar av att samverka på bred front utifrån att det är stor påverkan på många sektorer. Det här görs ju också, den här stora förändringen görs ju också med en förhoppning om att hålla produktionen igång, om än på en väldigt låg nivå, för att på det sättet också vara attraktiv för en ny köpare och en ny investerare. Och det är ju det som vi på olika sätt alla stöttar. Men Business Sweden fick ju ytterligare ett uppdrag att stötta konkursförvaltaren i det här arbetet och både bistå och intensifiera sina insatser att hitta en köpare. Jag vill också i det här sammanhanget passa på att nämna att Revolt, alltså den som del utav Northvolt som ska återanvända och återbruka de viktiga mineraler som används vid batteriframställan och inom bilbatterier, blev utpekat som ett strategiskt EU-projekt. Och det visar ju någonting om hur viktigt hela den här verksamheten är för inte bara Sveriges gröna omställning utan hela Europas gröna omställning
och konkurrenskraft. Så vi kommer ju jobba nu tillsammans med de statliga myndigheterna och göra allt vi kan och naturligtvis i nära samarbete med både kommun och region för att både möjliggöra för människor som nu inte kan jobba på Northvolt att vara kvar, rustas ytterligare och hitta nya jobb och förhoppningsvis att många hittar nya jobb i den här starka industriregionen. Och sen fortsätta att identifiera områden där vi behöver göra insatser och ha regeringens stöd. Så med det lämnar jag över till Arbetsförmedlingen. Tackar. Ja, det här är ett hårt slag för många, eller för alla de här som jobbar på Northvolt. Och det är ju både de som är bosatta och födda i Skellefteå. Det är de som har kommit till Skellefteå från andra delar av Sverige, från Europa och från världen. Och det är ett hårt slag för alla de här. Det vi vill från Arbetsförmedlingens sida, det är att man skriver in sig som arbetssökande så snart man blir arbetslös. Och nu när man då blir arbetsbefriad. Det är viktigt för att vi ska kunna komma igång tidigt med vårt matchningsarbete på Arbetsförmedlingen. Och där har ju regeringen också gett oss en uppdrag att initiera Europeiska globaliseringsfonden som är en krisfond i sådana här situationer. En krisfond i syfte att snabbt kunna börja jobba med omställning och att kunna jobba med tidiga insatser. När man skriver in sig på Arbetsförmedlingen så vill vi också trycka på att man fyller i sina yrkeserfarenheter för att vi ska komma igång med matchningen på ett bra sätt. Att man skriver att man har jobbat på Northvolt om man har jobbat på Northvolt. För då kan vi hitta åt dem både utifrån när vi matchar till lediga arbeten och vi kan också hitta åt dem om vi kan bjuda in till olika insatser för de som då innefattas av det här Europeiska globaliseringsfonden. Vi har också etablerat samarbete, för det är så otroligt viktigt för många satt här att vi samarbetar med varandra. Initierat samarbete med beredskapslyftet så att vi springer åt samma håll alla, att vi inte springer åt olika håll. Och där har vi ett initierat samarbete här under veckan så att vi kan göra våra olika delar för att det här ska bli en så bra helhet som möjligt. Då. När man skriver in sig, det kan man göra på hemsidan. Om man behöver hjälp kan man söka upp Statens servicecenter. Vi kommer också finnas Arbetsförmedlingen på den här hubben som Kristina pratade om, The Great Northern. Va? Vi kommer också hålla extra öppet i våra lokaler på Kanalgatan 52 om det är så att man behöver hjälp med själva inskrivningen. Det som händer efter det är att vi kommer att boka in ett möte med alla med ett enskilt planeringssamtal. Så det som kommer därefter. Då. Så att det är vad vi kommer från Arbetsförmedlingens sida att göra här och nu utifrån det som vi har fått veta idag. Vad bra, då tackar vi alla medverkande och så avbryter vi här för enskilda intervjuer.